vill åka till Rio ju. Har du varit i Rio? Ja, jag var där en hel månad, 15 år sedan. Jaså. Då hade du kul där. Det kan du gilla fan på jag hade. Det var så att jag jobbade nere i Iran va. Fick vi flyga, jag hade ju gratis hemresor. Och så hittade du det att du kan flyga runt hela jorden på din biljett. Bara du inte korsar din egen flyglinje. Så skulle jag vara där i 10 dagar. När jag hade varit där en 7-8 dagar så träffade jag en underbar indianska va. Just som själva fan. Ja visst, det gick upp lite skånska och lite engelska och allt vad fan. Det gick rätt bra. Så hon följde med ner på hotellet. Va? Det var ett jävla enarbete där, förstås för benen. Det är typ av banditer allihopa. Ja. Som jag sa, det är inga problem. Jag garanterar för det där. Va? Så var hon stått med ett par nätter. Va? Men de pussade så att de inte kunde åka hem där till hennes föräldrar. Ja för fan, det kan vi göra, sa jag. Vi hoppar på en buss här jävla, tror vi åkte en hel förmiddag med en buss. Och sen hoppade vi av bussen, så tror jag vi gick en mil i skogen. Till jävla plåtskjul. Ute i buschen alltså. Mamma mia. Ja, där var det en liten tös och en på som här kommer att vara en 15 år kanske. Och sen smutsafas då. De var fan de riktiga indianer då. Men du vet att det var precis som det hade känt mig i 100 år. Det var inga problem på något vis alltså. Och du vet en annan jävel vill ju bara ha det gott att ligga och knulla. Ja, ja, ja. Ja visst. Då kunde man inte göra det här utan det fick vi gå ut i en buff under pizza. Alltså det kunde inte göra hemma. Ja, nej. Lyhört. Ja, det var ju jävla plåtskjul. Men så måna om en diva. Du vet jag hade en sorts jävla som jag sa barkbröd. Det smakade som sågspån. Men jävligt gott. Och det var helt enormt. Så jag var där hela månadsbiljetten. Sen åkte jag därifrån till Köpenhamn. Och var då här i Malmöbicka. Sen åkte jag tillbaka igen till Teheran. Så jag korsade alla flygvägen. Kostade mig inte en spänn extra. Man var då. Men det verkar inte som att vara något ur eller något sånt där, förstår du? Ja. Nej, det verkar inte vara en jävla schysst tjej, alltså det är... Men känner du inte sug att sticka dit igen? Ja, visst fan gör man det, så du menar att... Ja.